Välkomna till nyårsbön ifrån Betlehem, församlingens lokal i Köpingebro. För er som vill följa med och sjunga i psalmerna hemma så är det psalmerna 758, 790 och 297. Så ifall man har en psalmbok, men inte en psalmbok med tillägg, alltså ifall man saknar tillägget i psalmboken då, så får ni stänga av oss nu en stund och söka rätt på 758 och 790, så om ni vill sjunga med då. Så välkomna till det. Nyårsbönen går precis som nyårsdagen under rubriken I Jesu namn, men handlar givetvis också om övergången från det gamla till det nya. Det som vi lägger bakom oss och det som vi nu vandrar in i. Och vi börjar med att sjunga psalmen 758. Och det måste ju vara för väldigt, väldigt många i vår tid och i vår kultur en rubrik som inte säger så mycket. Då är det så att ängeln Gabriel säger till Maria i Nasaret vid bebådelsen att pojken du föder, Guds son, du ska ge honom namnet Jesus. Och det namnet, när Gabriel säger det till Maria på arameiska, då säger ängeln Yeshua, för det var det som var det namnet som Maria använde för Jesus. Yeshua. Och det är namnet Josua.
Josua, som är en bibelbok och som är namnet på den som tar över efter Mose. När Mose lägger ner sin stav och dör vid gränsfloden Jordan, så att han inte tar in folket hela vägen i Kanans land, då kommer istället Yeshua och tar över folket och vandrar med dem hela vägen in i det utlovade landet. För ökenvandringen finns det vissa regler, bud och lagar. Och sedan för det utlovade landet, sedan andra. Yeshua är en kompromisslös ledare som driver bort alla de som ockuperar städerna som tillhör dig. I dig, i ditt inre, i ditt utlovade land, är det ockuperade områden. Det är ointagliga städer. Det är någon som har sagt till dig en gång för länge sedan, det här kan inte du. Och så tror du på det. Då är det den som sa det till dig en gång, som har byggt en mur runt en del av dig som är din, men som du har lämnat bort och låtit den andra ockupera. Någon har sagt till dig, så här ska du alltid göra. Men det var inte i insikt och kärlek som den här människan sa det. Det var kanske i kärlek, men inte av insikt. Någon som ville dig väl, men som fick dig att tro att så här ska du alltid göra, detta är du. Och så var det inte du. Då är där ytterligare en stad där inne på din inre vandring som är ockuperad. Där det bor någon som inte har rätt till den. Yeshua är den som då driver ut dem som sitter på dina städer. Som befriar ditt land. Allt det du har lämnat bort till andra, billigt eller dyrt, allting du låter någon annan bestämma över dig, som inte är kärleksfullt, som inte är Guds vilja med dig, det begär Yeshua tillbaka. Och han begär att du ska vilja ha det som är ditt. Det är det namnet som Maria ska ge son. Han ska vara den som tar över vid skiljefloden mellan det gamla och det nya. Mellan det som har varit och det som kommer. Här vid floden. Floden är nuet. Här tar han över vandringen. För att föra oss kompromisslöst till allt det som är vårt. Och som andra sitter på. Tills vidare. Saltarsalmen för nyårsdagen. Jag ser upp mot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig. Han vakar ständigt. Han som beskyddar Israel. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont, från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt. Vi ska sjunga om folket som vandrar, om kyrkan, psalmen 790. De ska vandra fram med befrielsens röst efter honom som går före. Folket som består av alla de som har brutit upp och någonting som band dem och bestämt sig för att jag vill aldrig mer vara fången, jag vill vara fri. Och så nu ska gå ut och befria de andra. Också de som sitter på våra städer och kommer med budet till dem att vill ni vara med i samma tåg? Vill ni ansluta er till det befriade folket? Det är det som sker när
Josua, Jeshua drar in i landet, att alla de säger nej, vi vill vara kvar bakom våra murar. Nej, vi vill fortfarande sitta på det här, vårt gamla. Vi vill inte vara med i det nya. Vi vill inte vandra vidare från detta nu in i någonting nytt. Vi vill inte ta emot det nya som kommer vandrande till oss. Men här, till nyår, så är det dags att inse att vårt liv består av nuet. Det består inte av det som har varit förut, och det består inte av det som kommer imorgon. Vårt liv består aldrig av någonting annat än det som sker nu. Målet när vi står i skiljefloden mellan det förra året och det nya är egentligen detta. Att vi ska förmå att hela tiden leva i nuet. Att ta till oss att det bara är nuet evigheten kan landa. Historia är fantastisk, och det är fantastiskt att drömma om framtiden. Men evigheten landar inte i våra sentimentala minnen, och evigheten landar inte i våra storvulna visioner om framtiden. Evigheten har bara en landningsplats i våra liv. En landningsplats på jorden. Och det är nu. Och här. I mig. Eller i dig. Den som kan säga, jag, här och nu är evighetens landningsplats. Och det är bara här och nu som jag kan arbeta med Gud, leva med Gud, ta emot vad Gud vill ge mig. Står i floden Jordan på väg in i det utlovade landet. Vi sjunger psalmen 790. Jesus Kristus, du som går före oss in i vårt utlovade land. Du som vill visa vägen till allt det som Gud säger är vårt.
till bergen och dalarna, öknarna och oaserna, floderna, vägarna, slätterna och åarna, källorna, allt det inom oss som du längtar efter att vi ska kalla vårt eget. Du som tar över efter ökenvandringen, när vi befriats och sökt efter en stadig väg att gå, efter att vi lyckats bryta upp med det som band oss och det som gjorde livet svårt, och vi verkligen längtar efter att hitta hem, när vi har sett allt vi inte behöver och börjar fråga efter vad vi behöver, när vi har sett allt vad vi har lämnat och börjar längta efter vad vi kan få, då är det du med namnet Yeshua, du Jesus Kristus, som går för oss för att dela ut till oss det som Gud har sparat till oss av evighet. Vi ber för våra hem, för varje människa i vår församling. För de som lidit hårt av det tunga, tunga året 2020 med dess sjukdom, rädsla, isolering och restriktioner. För de som förlorat mycket. För de som längtar till befrielse. För de som börjar förlora hoppet. För de som kämpat att under julen ändå finna värmen, gemenskapen. För de som lyckats och för de som inte lyckats. För de som har någon enda person att luta sig mot och hålla fast vid. För de som har många. För de som inte har någon. För de som längtar efter att få vara sprudlande aktiva. För de som längtar efter att få slappna av. Vi ber för våra hem, ensamma och familjer. Vi ber att vi ska lägga det gamla året bakom oss med värdighet och insikt, att vi ska kunna se vad vi har lärt oss och ta det med oss in i det nya, att vi ska möta det nya som kommer med ny insikt, att vi ska vara ett sådant folk som lär oss av det som händer. Att vi ska vara så närvarande i nuet så att vi varje dag kan tacka för allt vi får och be om det vi fortfarande behöver men inte har. Att vi ska sluta och jaga efter det vi inte behöver och det som inte är vårt. Att vi ska gå in i det nya året genom att gå in i nuet. Att vi inte ska skjuta någonting framför oss. Att vi inte ska sätta vår tillit och vårt hopp till att det kanske blir annorlunda nästa vecka. Att det kanske blir annorlunda om en månad. Att det kanske till sist ska vara annorlunda. Utan att vi ska förmå att sätta vårt hopp till nuet. Och börja leva här och nu. Och bära detta nu med oss. Som ett ljus på vägen. Vår fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder.
liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och vi sjunger 297, Härlig är jorden. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.